känner igen mig, ta på någon av de här gröna lamporna. Jag har ju varit här förut. Eller om du vill att ni går härifrån, så ta på någon av de här gröna lamporna då. Eller den där röda. Det är en annan sjuk ljud nu. Men är du rädd för oss? Får du gömma dig? Är det där barn? Stak någon lampa då. Känner du någon utav oss som är här? Så visa dig genom att ta på någon utav de lamporna, röda eller gröna. Eller den här som jag håller i handen. Alltså inte minus. Kommer vi ner igen här? Ja, klockan är inte mycket va? Okej. 22. Vad? Ett EMF? Ja. Eller vad? Det är mig. Åh, jag trodde du tappade den. Ta den. Oj.
är du? Sen de här vibrerar mindre i fönstret. Ja.